Vad stor jag ser ut. Ja. Nej, vänta, jag ramlade av. Oj. Får ni vild? Ja, är så busig. Ja. Titta, skrapar och är busig. Nu kör vi. Ja. Hej kompisar. Hej, hej. Vi ska köpa hästar. Eller jag ska köpa hästar och vi ska med och titta på hästar, vet jag i alla fall. Ja, jag har ju sett några nu. Du har sett några nu, när du har stått här? Ja, folk kommer springades förbi med de nya hästarna. Det är ju det värsta. Så när man så här har lovat att vänta på någon för att man ska köpa tillsammans. Ja. Och så ser man hur andra springer runt med dem och man bara, oh! Och så bara, nej, jag ska inte titta, men oh! Men lite så är det ju faktiskt. Titta vad snabb Vanilla är. Ja, supersnabb. Oj, här är de. Alltså jag hoppas att jag inte håller på att bli förkyld. Utan att det bara är pollen. Om jag sitter och snörvlar och hostar så är det därför. Här var det ju ganska fullt. Alltså jag ser, där är en häst också. Jag bara, jaha. Åh. Alltså jag vet inte. Jag vet inte riktigt vad jag ska tycka om fisktemat. För jag känner att alltså, förra fiskhästarna. Alltså jag vet inte, var de verkligen så populära? Jag har inte den uppfattningen. Men det är ju alltid så att... nu när det har kommit nya, då ska någon springa runt med de gamla. Det är ju likadant om det kom, när det kom nya islandshästar, så sprang så många runt med de gamla liksom. Men jag menar annars liksom, jag har knappt sett dem. Förutom när de såldes för första gången. Och så kanske någon då och då när de har tagit tillbaka dem. Men annars, eller jag vet inte om jag bara haft så här skygglappar på och inte tittat på dem. Men jag tycker att det jag har sett av de här, så tycker jag bättre om deras omagiska färger än deras magiska. Men det är typ, det känns som att det har blivit standard. Eller? Ja. Ja, men alltså, det är så här, det är jättekult gjort. Alltså det är jättekult med fenorna och så här, det tänker jag ändå ge dem att det är extremt väl gjort. Mm. Men jag tycker att det är lite märkligt tema med just fisk. Ja, alltså vad är grejen med fisk? Det är andra gången också som vi får fiskhästar i ett spel där man inte ens kan simma. Nej. Alltså du kan ju inte simma lite grann. Alltså jag tänker som typ i, ja, men andra spel där du kan alltså springa eller simma. Alltså du har en simma-animation. Ja. Och sen kan du inte simma hur långt som helst, för då hade man ju kunnat gå vart som helst på Jurvik liksom. Ja. Men att man skulle få men upp en varning typ att nu måste du vända typ, men att man hade en simanimation att man kunde bada med hästen, för nu kan, alltså visst du kan springa i vatten, men det är inte alls samma sak. Så jag vet inte, jag tycker det är lite märkligt det här alltså med fiskarna och att de gör två stycken olika, ja, liksom. Alltså i två omgångar. Men de ser jättefina ut. De är jättevälgjorda. Så det är inte det jag gnäller på. Eller vad man ska säga. Det är bara själva konceptet med fiskhästar. Det är så konstigt. Ja, det hade ju varit kul om man typ red på den här. Och men då kunde du simma över från, om man säger, Fort Pinta-stranden till Mistfall-delen. Mm. Liksom, att du bara kunde simma tvärs över så. Mm. Om du satt på en fiskhäst. För att den blev inte så här. Att eller att det gick och simma. Alltså ja, det gick att simma över lag, men du kan inte simma mer än en viss bit utifrån stranden. Men med de här hästarna så simmar du fortare typ, eller alltså något sånt. Ja. Jo, men så, precis. Ja. Men de är jättekomma. Jag vill titta på det. Jag har inte tittat på den. Alltså de är verkligen jättekobla. Jättevälgjorda. Jo, men det är det. De är jättevälgjorda, men samtidigt så här. Vad är det med svansen? Det känns på ett sätt lite konstigt att man ska ha en fiskhäst som är strandad som man inte ens kan bada med. Men alltså de är jättefina, det är jättevälgjorda med alla fenor och Jaja, alltså, jag är inte alls skeptisk till hur den ser ut eller hur den är gjord, utan det är bara att den finns. Det låter jättehemskt, men alltså men jag älskar ju Appaloosa-modellen, kanske inte den här gångarten, deras speciella gångart. Men alltså annars så älskar jag den så mycket och jag tycker den är så fin. Så jag är jätteglad att den är baserad på den modellen. Annars hade jag nog inte varit lika taggad på att köpa den, tror jag inte. Åh! Vad söt den här var när den inte var magisk. Det är en liten zebra. Kan jag döpa min häst till zebra?
Det vet jag. Du är inte. En ung babyzebra. En ung babyzebra. Ja. Och jag tror att du är en vallack faktiskt. Jag har köpt lite många ston nu på sistone. Vi behöver lite balans i stallet. Kan hästen... Vänta, jag har inte vant mig med att man kan skriva en C. Alla de här lär ju heta zebra, men jag känner att jag bryr mig inte. För ska en häst i spelet heta zebra, så är det ju den här. Ja. Och det är min babyzebra nu. Jag har köpt den. Jag gjorde det. Åh, babyzebra. Fast babyzebra är just nu fisk. Men babyzebra är väldigt söt. Alltså fjällen på de här är ju väldigt, väldigt välgjorda. Den ser ja. Typ lite blöt ut. Ja, men det ser ut som att den har kommit upp ur vattnet liksom. Jag har väldigt svårt för ansiktet på den här som såg jag nu på nära håll. Jag vet inte om, nej, jag kan inte vrida kameran i det här läget. För jag tycker att det ser ut som att den har gjort sig jätteilla. När den är magisk, den röda fiskhästen. Den är jättesöt, men den här kommer att få vara icke-magisk i mitt stall, tror jag. Jag känner lite, jag vet inte vad jag skulle ha för outfit på en sån här näst om den skulle vara fiskig. Nej, det känns som att man kanske tar typ en bosal eller en repgrimma och sen så inget annat typ. Nej, men de är jättekobla, men alltså jag är så nöjd över att det går att välja nu om man vill ha hästen magisk eller inte. Hela tiden, för att i så fall spelar det ingen roll om man tycker om de magiska eller icke-magiska färgerna, tänkte jag säga, pälsvarianterna. Men den här guldfisken är jättesöt också. Den tycker jag nog bättre om. Alltså när den är magisk, tror jag. Vad gör du? Jag har köpt båda hästarna nu. Jaha! Jag rider på den. Alltså jag tog och började rida på den röda fisken. Om du tar rida nu på den... Ja, du tänker så. Ja, absolut. Ja. Jag skulle bara titta på gångarterna, även om jag vet att de var exakt likadana som de andra. Men alltså det här, den här, när den inte är magisk. Alltså jag älskar den så mycket. Jag vill ju så gärna ha en Afalosa i en solid färg. Och nu fick jag det, fast den är... En magisk häst, men det spelar ingen roll. Det är så söt. Jag är till och med okej med att den har blåa ögon. För på den här så känns det ändå ganska... Alltså så att den skulle kunna ha blåa ögon. Ja. Jag är så ledsen över att det inte går att zooma i... köpa hästläget. Eller vad man ska kalla det. För det hade hjälpt ganska mycket. Och du, jag läste inte beskrivningen på hästarna alls. Nej, det gjorde inte jag heller, men det brukar inte jag göra, för jag glömmer alltid bort. Nej, men de skriver så himla långt, och det är väl jättekul, men den här heter i alla fall Sedna. Jag ska gå och klicka på den andra sen och kolla vad den hette också. Jag tittade inte, jag tittade bara på hästen så gjort. Men här kan man läsa om den. Det är jättelångt. Jag köper den här nu. Ja! Alltså, jag tycker att den här ska heta... Har jag en häst som heter bara Sun? Det vet jag inte. Jag vet att du har Sun Warrior. Jag har en Sun Warrior, en Sunny och en Sunshine, tror jag. Sunshine. Jag satte i halsen för jag försökte inte hosta. Så. Oh, hej fiskhäst. Du är väldigt, väldigt söt. Oh, jag såg inte den här detaljen med de här innan. Den här tyckte jag nog bättre. Här? Den har som... Jag vet inte hur jag ska förklara. Alltså det ser nästan ut som att den där knappar läggs med hela kroppen typ på sidan. Typ lite mjölker, va? Mörkare, mindre fjäll. Det börjar från näsan och så går det upp över ögat och så hela vägen bort till svansen där. Men alltså den är så söt. Men jag rider på den nu då. Just det. Nej, vänta, det var fel. Jag vet att jag kan byta in i läget, men jag ville gå hit och titta. Proteus?
Proteus. Jag ska läsa här nu. Nej, det ska jag inte, men jag ska ha här så att man kan läsa om man vill. Du får pausa och läsa om du tycker att det är jätteviktigt att läsa för att det är så långt. Just det! Fiskkisse! Jag vill ha fiskkisse. Kommer inte köpa dem faktiskt. Jag tycker kissarna är jättesöta. Men sen är det här att jag använder ju aldrig husdjur. Och är lite så här när de kostar typ, tror de kostar 350 va? Men den har ju vingar. Nej, vänta. Vad dum jag är. Det är ju fenor. Ja. Captain alltså. Fena! Olivia, den heter Captain Fena. Amiral Randig. Wow. Jag måste ha Captain Fena, tack. Och jag måste ha Amiral Randig också. Alltså, de är jättesöta, men jag personligen tycker typ bara att det är ett slöseri på mina starcoins. Ja, fast jag tänker slösa mina starcoins på att köpa dem och sen låta dem vara i garderoben för evigt och evigt, men jag vill ha dem ändå. Alltså, min fiskest är så söt. Du, jag ska titta vad man får i skattjakten idag bara. Har ni inte gjort skattjakten varje dag så kommer det här att vara en spoiler. I'm so sorry, men ni får blunda nu. Nej, jag glömde fiska igår. Nej, men Olivia! Ja, men... Jag fiskar nu. Oj! Oj. Wow, snacka om att trängas! Du? Du åkte upp! Nej, hallå? Oj, jag fick tränset nu! Nej, då är du två dagar efter, hör du. Tre till och med, tror jag. Ja. Hej, ja! Så låter det jättedå. Nej, hallå? Vad fick du? Vänta, jag ramlade av min häst. Av ingen anledning. Ja, men han var ju så hal för han var en fisk. Ja, jag tror jag måste... Ja, varför? Det kan inte det där barbacka på den här. Nej, jag ramlade också. Så går det. Finns det några uppdrag eller någonting? Nej. Men jag tänker att vi kan åka till... Men jag åker av här hela tiden. Men du får ju inte rida nära fiskedammen. Alltså, jag ringer upp... Ringer upp mig... Ringer du hem dig? Jag ringer hem nu. Men om du tar din röda fiskhäst så tar jag min guldfiskhäst. Och så kan vi gå till ridhuset. Och så kan vi titta på dem där. Ja. När de är både magiska och inte magiska. Och ja. Det är så varmt här igen. Jag förstår inte. Det är så varmt i mitt datorum. Och jag kan inte köra igång AC för att låta det i videon. Och våran, du vet våran granne som bor på kullen. Ja. Han har börjat såga... Han skulle såga brädor, tror jag. Han har ju ett litet sågverk. Ja. Så jag kan inte öppna fönstret bara för att få in typ frisk luft, för det är ganska svalt ute. Men här inne är det jättevarmt, för då hör man... Kling, kling. Och jag bara, jag antar att jag bara sitter här i varmen då och lider. Men jag har en jättefin häst, så jag är glad ändå. Ja. Det här är min favoritfiskhäst i spelet än så länge. Alltså, vi har ju bara fyra att välja på, så... Ja, men av de fyra så vinner den här. Vänta, nu får du vara inte magisk. Så. Älskar att de la till den med snabbknappen med H. Ja. För det var så smidigt. Men alltså, titta! Valde jag ens? Jo, det gjorde jag. För, nej, den sparades nog från Zebra. Vad heter din Zebra? Ja. Zebra. Zebra. Och den har ju vita ögonfransar. Ja. Åh. Vänta, jag ska... Åh, just det, jag ska titta vad jag fick i fiskidammen. Vad fick du? Jag vill veta. Åh, wow! Med. Wow! Kolla vad fint. Varför behöver inte jag se? Ja, men titta då, så. Åh! Fina. Vad söta. Men alltså, jag tror att det är så att du får saker, för det är inte så att man får typ, alla får ett träns på måndagen och alla får en sadel på tisdagen, utan du får sakerna i ordning oavsett när du började. Men man kan väl kanske inte hinna få alla om man inte har gjort, jag tror att det var 10 saker, va?
Oh no. Nej, men lyssna nu. Jag tror att det var 10 saker. Och midsommar var väl i 2 veckor. Så då lär du ju få antingen dubbletter eller typ ingenting. Eller... Jag vet inte, typ kaffe med mjölk. Ja, men precis sista 4 dagarna. Om du har hämtat varje dag. Och annars så lär du ju få sakerna de dagarna. Förstår du vad jag menar då? Mm. Jag hoppas att det är så i alla fall. Det känns mest logiskt, jag vet inte. Jag vill titta på din zebra. Hallå, prr. Ja, den har blåa ögon, men den var inte så här skrikiga. Alltså, ja, gröna ögon. Nej. Jo. Nej. Va? Jo. Ja. Det kanske den hade. Ja, ja. Men alltså, jag älskar min fiskhäst. Den är inte magisk. Ja. Alltså när den är magisk. Den här färgen är jättefin. Jag tycker om den jättemycket. Alltså den är lite spräcklig eller så här, men man kan säga att den är typ... Alltså jag skulle vilja kalla den trivselfläckar. Men man skulle kunna säga att den har inte riktigt tappat vinterpälsen. Du vet när de är lite så tussiga lite här och var. Ja. Det är det som har hänt då. Nej, men den där färgen är jättefin. Alltså den här är också jättefin. Ja, men den här ser mer, jag vet inte, naturlig. Ja, alltså den här ser ju... Det är en source. Zebra. Ja. Kallar man det cest om det är på svenska? Eftersom de säger sonny om pony och zebra. Jag tänker som så här, citroncest. Jag vet inte. Jag är rätt säker på att man inte kan byta manen på de här, va? Nej. Det borde man inte kunna. Nej, jag tänker inte ens försöka, för då får jag höra att man kan inte byta manen på någon magisk häst. Någon som skriver, jag bara, nej, man har inte kunnat gjort det än. Men jag tänkte jag skulle kolla på den här. Någon gång kan vara den första. Lite så, man vet ju inte om man inte har provat. Alltså, titta, min fiskiga häst. Men jag tror inte att min häst kommer få vara fiskig. För att jag älskar den här färgen för mycket för det, tror jag. Ja, du och dina Isabeller. Ja. Isabeller och gulbruna och skimlar. Ja. Det är min svaghet, tror jag. Och lite prickis hästar också. Ja. Och lite skäckar. Alltså, ja. Jag inser det. Jag har ju ingen favoritfärg. Jag bara tycker om alla. Ja, fast ändå är lite Isabeller. Men har du ju lite för sig. När jag var ett barn. När du var ett litet... Då hade min mamma en häst. Som kallades för Nalle. Det var inte hans riktiga namn. Hans riktiga namn var så här fancy. Men han kallades för Nalle. Och han hade typ den här färgen. Alltså väldigt mörk. Nästan lite så här gyllene Isabeller. Han var jättefin på vintern. För då var han verkligen helt guldfärgad. Och han var, alltså jag minns inte så jättemycket från honom, för jag var ju liten under den här dagen. Jag minns bara att han var väldigt stor för mig då som var ett barn. Alltså han var liksom ett halvblod. Han var väldigt, väldigt snäll och han hade världens mjukaste vinterpäls. Och då var han verkligen som en sån här gossig nalle. Så det är ett av mina allra första hästminnen. Det är den där stora gyllene hästen som var så snäll liksom. Så jag tror att det är därför Isabella har en sån här speciell plats i mitt hjärta. Ja... Vi ska se om jag hittar en bild på honom så kan jag visa dig, Olivia. För jag vet att typ, jag tror jag bara har en bild och då vet jag att den är tagen på håll och så är det en person som sitter på den. Liksom, så man, han var jättefin. Ja, behöver vi titta på något? Eller behöver vi? Är det något mer vi kan titta på? Det kom inget mer i dagens uppdatering, va? Jag måste läsa alltså nyheterna. Jag skummade igenom nyheterna, men jag såg bara att det var hästarna och kissarna. Sen vet jag inte om det har kommit något nytt i affärerna, men jag tror inte det. Många av våra midsommarsätt kommer att läggas till den globala butiken nästa vecka, så du kan skaffa lite blommiga kläder. Så att du kan skaffa lite blommiga kläder när du känner dig på ett somrigt humör. Alltså allt jag vill är att de ska lägga till... de schabraken som fanns i midsommarskattjakten. För vissa saker från midsommarskattjakten, den de hade för några år sedan, finns där. Alltså tröjor och så. Men inte de schabraken.
Och de schabraken har jag varit bitter över i så många år i spel. För jag fick inget av dem. Det var så här, det var helt precis det där, ja. Och så finns det ett blått. För det var helt random vad man fick då. Så det var inte så här att jag hade missat flera dagar. Utan jag fick dem helt enkelt inte. Utan jag fick dubbletter av andra saker också. Men ja. I samband med onsdagsuppdateringen den 6 juli. Så nästa vecka. Tar vi ett sista farväl av Jorviks midsommarfestival som vi känner den. Var med på festen under den sista veckan innan det här firandet lämnar Jorvik för alltid. Det finns fortfarande massor av sommaraktiviteter att prova på. Glöm inte att titta förbi second hand midsommarbutiken där du kan köpa blomsterkransar och sommarkläder som inte längre kommer säljas när midsommar är slut. Så det är inte så här, för det var så många som inte förstod min titel, för att det här med titta på videon och lyssna på vad någon säger i en video, det är liksom ganska överskattat. Man kan ju bara skriva i kommentarerna direkt, vad menar du? För det var det som det, ja. De kommer ju att baka ihop midsommar, så som jag har förstått det, med en sommarfestival. Och då kommer de inte ha midsommar som en egen grej enbart längre. Men vad tycker du om det? Alltså, jag gillade verkligen konceptet med vårfestivalen. Jag älskar att det blev så mycket att göra. För att, under lång tid. Ja, för att det är det jag tycker är lite tråkigt med midsommar som det är nu. Att man liksom... Ja, det har varit 2 veckor nu med... Vi har gjort exakt samma uppdrag som innan. Ja. Det har inte blivit någon typ häst-XP bonus. Nej. Alltså... Utöver uppdragen. Det kom lite nya grejer absolut som är jättefina. Men som man köper för Starcoins. Liksom. Ah. Så att jag ser det nästan bara som positivt. Om vi kan få mer att göra under en längre tid. Mm. För att jag blev jätteaktiv under själva vårfestivalen. För att det var så lönsamt att logga in och göra saker under en lång tid. Och jag älskar det. Jag tyckte att jag... Alltså för att jag brukar ju ändå logga in en stund varje dag och i alla fall levla lite och så här. Alltså jag kanske inte är inne flera gånger varje dag, men i alla fall in en liten stund varje dag skulle jag säga. Och jag tyckte att man såg att det var så många fler som var aktiva och faktiskt gjorde saker in i spelet. Människor sprang runt och gjorde saker och de skrev i chatten med varandra och så här. För att det... Ja, nej jag vet inte, det var trevligt. Det var så kul att se att det var fler som var liksom inne och spelade aktivt. Ja. För midsommar det... nu, alltså... Det är liksom samma som det var förra året. Året innan det. Inget som är nytt. Bara några nya grejer i butikerna. Och de var jättefina. Det är inte det som är grejer liksom. De är jättefina. Men det känns som att Hur länge skulle det vara hållbart liksom att de hade, att vi gjorde samma saker år efter år efter år och att de bara lagt till en ny butik typ? Ja. Det känns som att det skulle tröttnas på. Det, så tänker jag också, att jag tror bara det kommer leda till mer glädje eller vad man ska säga om det faktiskt blir mer att göra. På en stor sommarfestival. Och det var lite som vi pratade om igår, just det här att under vårfestivalen så kände man sig ju så typ belönad. Ja. För att man loggade in och så fick man jättemycket häst-XP, så att det kändes som att man verkligen fick någonting för det man gjorde. Under en väldigt kort tid liksom, eller vad man ska säga. Det tog inte jättelång tid att bara göra allt, alla de dagliga som var under vårfestivalen. Mm. Och så fick man jättemycket häst-XP och så kändes det liksom som att man blev väldigt belönad, eller vad man ska säga. Ja. Så. Och sen så gillade jag det konceptet att det var olika sätt man kunde byta in till också. För en valuta liksom. Ja. Som man fick. Så jag tyckte det konceptet var jätteroligt. Och jag hoppas att de fortsätter med det med resten av festivalerna liksom, för de har ju pratat om att göra fler, alltså 4-årstidsfestivaler. Så det hoppas jag de fixar. Jag med. Ja, vi
Var tror du vägen där borta? Jag står här. Jag står här. Gud, vad hjälpsamt. Jag står här. Oj, vänta. Oj då, oj då. Oj. Det här tränset passar inte riktigt till det bruna jag hade i min outfit. Jag såg det nu, men jag ska byta det sen. Men ja, vi säger hej då här från våra fiskiga, ofiskiga hästar. Ja. Ja. Tack för att du var med, Olivia. Tack för att jag fick vara med. Tack för att du tittat på den här videon. Jag hoppas du får en jättebra dag. Hej då. Hej.